Uppgift nummer 31. Vid försäljning av mängden x ton av en vara beskrivs intäkten i av x, som ni ser där, kronor, och kostnaden k av x, kronor av, som ni ser där redan. X är begränsad mellan 1 till 15. Så ska vi titta på A. Frågan är A. Lite bättre. Beräkna intäkten, kostnaden och vinsten om man säljer mängden 6,5 ton. Så x är lika med 6,5 ton. Så har vi intäkten i av 15. Nej, 6,5 är lika med 7200 multiplicerar med 6,5. Subtraherar med 300 multiplicerar med 6,5 i kvadrat. Så vad får vi? Med min räknare, ni får räkna själv. Jag räknar här 7200 medan jag berättar. Multiplicerar med 6,5. Subtraherar med 300 multiplicerar med 6,5 i kvadrat. Så har vi 34125 kronor. Kostnaden med 6,5, så har vi 4800 multiplicerar med 6,5. Så får vi 4800 multiplicerar med 6,5. 31200 kronor. Vinsten skulle vi räkna också. Ja, vinsten 6,5 är 34000. 125 subtraherar med 31200. Så 34125 subtraherar med 31200. Så har vi 2925 kronor. Ska vi titta på frågan B. Vid vilken försäljningsmängd får man den största intäkten? Okej. Ska vi titta? Så i prim. X är lika med 7200 x. Nej, utan x nu. Subtraherar med 600 x. Om vi vill sätta den till 0. Så har vi 7200. Subtraherar med 600 x är lika med 0. Så har vi 600 x är lika med 7200. Om ni tänker på addera båda led med 600. Dividerar vi båda led med 600, så har vi x är lika med 72 12. Då x är lika med 12. Vid vilken försäljningsmängd får man den största? Och jag hoppas att det är största. Jo, därför att den här är andra grads funktion. Och vi har negativ 300 där det skulle se ut så här. Så där är 12. X är lika med 12. Vilken är den största intäkten nu då? Det här är B. Och C nu. Så har vi E av 12. Så får vi 7200. Multiplicerar med 12, subtraherar med 300, multiplicerar med 12 och upphöjt till 2. Så 7200, multiplicerar med 12, subtraherar med 300, multiplicerar med 12 och upphöjt till 2. Det blir 43200 kronor. D. Skriv ett förenklat uttryck för vinsten V av x. Så V av x är lika med I av x. Så har vi 7200 x subtraherar med 300 x upphöjt till 2. Så subtraherar med k av x. 4800 x. Så 7200 minus 4800. Så får vi 24. 2400 x subtraherar med 300 x upphöjt till 2. Har vi svarat D.
det är för mycket blått nu. Kan du kanske kan använda grön nu för E. Så att ni blir inte förvirrad. E. Där. Vid vilken försäljningsmängd får man den största vinsten? Okej. Så har vi V'X är lika med. Det här är fortfarande negativ 300, så den som vi får här när x här när i V', när V'X är lika med 0, är den som är största. Därför det ser ut fortfarande så. Så har vi 2400 subtraherar med 600x. Så 2400 subtraherar med 600x är lika med 0. Om vi adderar båda led med 600x. Så har vi 600x är lika med 2400. Jag bytte bara sidor, sida så. Och då dividerar vi med 600. Så har vi där och där. Så har vi x är lika med 4. Här är det jag som är. Ja just det, varför är det 12? Jo, nu är det 4. Min är den, ska det vara 1 till 15. Ja, det ingår, okej. Ja. Och det är när det är 4 ton som kan ge den största försäljningsvinsten då. Ja, 4 ton. Och sen har vi F nu då. En annan penna kanske också. Så det blir inte förvirrad. Vilken är den största vinsten? Så har vi F av 4. Så har vi 2400 multiplicerar med 4 ton. Så drar med 300 multiplicerar med 4 och upphöjt till 2. Så har vi 24. 2400 multiplicerar med 4 så drar med 300 multiplicerar med 16. Blir det 4800 kronor. Så det spelar ingen roll. Den kan ge mycket intäkter, men den kan ge också mycket kostnader när man säljer 12 ton. Men det bästa är att man säljer 4 ton. Då får man högsta vinsten då.